Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. Två Thinking About You öppnar bra. Det gör också nummer 5 Clean Cash. Längre ut också nummer 6 Call the Shots, som är allra kvickast. Och tar hand om ledningen. Galopp för nummer 8 Ladiva och galopp för nummer 5 Clean Cash. 6 Call the Shots före nummer 2 Thinking About You. I andra spår sedan nummer 3 Alsterups Tore, invändigt där nummer 1 Run and Repeat. Längre ner i andra spår där finns nummer 9 Silver Glenn, som i sin rygg har nummer 4 Dario Sotto. 500 meter, en 11,8. 6 Call the Shots leder in på slutvarvet. Längden före 2 Thinking About You och nummer 3 Alsterups Tore. Så har vi ett Run and Repeat, 9 Silver Glenn, 10 Sensei Act, 4 Dario Sotto. Där bakom 7 Conrad Shadow, som har nummer 11 French Quick i rygg. Längre ner invändigt där finns nummer 8 Ladiva, i andra spår nummer 12 Boy Boy Star M, och så avslutar 5 Clean Cash. Det är nummer 6 Call the Shots, längden före 2 Thinking About You och 3 Alsterups Tore. Kilometertiden 14,7, och då är nummer 4 Dario Sotto på gång i tredje spår. 6 Call the Shots, 3 Alsterups Tore i tredje spår, 4 Dario Sotto, fjärde häst nummer 2 Thinking About You, 59 Silver Glenn. 6 Call the Shots före nummer 4 Dario Sotto när det är 300 meter kvar. På väg i tredje spår också då nummer 9 Silver Glenn. Men först in på upploppet nummer 6 Call the Shots, som utmanas av nummer 4 Dario Sotto. 6 Call the Shots, 4 Dario Sotto. Invändigt 6 Call the Shots, utvändigt nummer 4 Dario Sotto, som har ett litet övertag här 50 meter från mål och är på väg mot segern. Nummer 4 Dario Sotto. V64-2 innebär andra segern ikväll till Ken Ecke. Nu vinner han med Dario Sotto. Som han tränar själv. Grattis. Tack. Inga problem? Ja, lite var det väl. Han håller på och inte riktigt fick vänster bak med sig in i sista svingen. Han var ganska nära galoppen, så det är hjärtat satt i halsen för en stund. Okej, man rädde ut det, eller du rädde ut det? Ja, han gjorde det. Han hjälper en del själv också, så han har bra skallat den här. Det gick ju bra med kort distans också. Ja, som tur var. Ja, nu är han på väg upp i klassen ordentligt, känns det som, är det inte så? Ja, men det är en rätt så fin häst den här, och ja, men den har en rätt inställning, och får vi ordning på det här med verktyget i benen, så kommer den gå långt. Styrkan finns där i alla fall. Ja. Grattis till en dubbel ikväll. Tack för det. Ken Ecke vinner V64-2. Han gör det tillsammans med Dario Sotto.